Här har vi elcentralen. Om du skulle behöva stänga av lägenhetens el gör du det här. Här märker du också om en säkring har gått och i vilket rum. Det ser du genom att säkringen är nedfälld. På gruppschemat hittar du vilken säkring som hör till vilket rum. Så här gör du om du vill stänga av elen i hela lägenheten. Var sjätte månad ska du testa så att jordfelsbrytarna fungerar som de ska. Tryck då in den testknappen med ett T bredvid jordfelsbrytaren. Löser den ut så fungerar allt som det ska. Om inte så gör du en felanmälan. I skåpet finns också en elmätare där man kan se sin elförbrukning. Bredvid gruppschemat finns mer information om din elcentral.